Någonstans i Indien ligger en väldig djungel. Längst inne i den jättelika djungeln bor jag. Jag är Bagheera, svarta pantern. Du är nu på väg genom denna hemlighetsfulla djungel. Om du följer den smala djungelstigen kommer du snart till det ställe där den här berättelsen börjar. Tyst! Åh, de där pratiga papegojorna som aldrig kan hålla mun. Nåja, du kanske kommer ihåg att Baloo, björnen, måste avstå från sin bästa vän, en liten pojke som heter Mowgli. Och att det var jag som envisades med att Mowgli skulle föras tillbaka till människobyn för att växa upp där. Så på sätt och vis känner jag mig ansvarig för att Baloo är olycklig och lättretad. Men nu är vi framme. Och om du går tyst och håller utkik bakom det där jättestora fikonträdet kan du höra Baloo i sin håla. Åh, vad tjänar det till? Ingenting är så lik sig Mowgli försvann. Och jag saknar den där lilla grabben. Och här sitter man nu alltså i den här smutsiga, mörka hålan och snackar, va? Jag sitter och snackar med mig själv här som ett gammalt geléhallon. Det stämmer inte alltså, det är dumt. Det är tomt här i djungeln. Det fattas något, säg. Det känns tomt här i djungeln. Någonting fattas mig. För min lilla kompis, min lilla Mowgli, jag saknar dig, saknar dig. De civiliserar min människovalp, tvätta hans face och kamma hans hår. De civiliserar min människovalp, satt på en skor som gömde hans tår. De förstör stackars Mowgli. Han skulle blivit en bra björn, en bra björn. Och jag sitter och deppar, tänker på en natt och dag. Så jag sitter och deppar, ingen är så ensam som jag. Jag ska hämta min människovalp, för det är hos mig, hos mig han ska vara. Så ja. Och om någon tänker hindra mig, då ska de få se. Och om någon tänker hindra mig, ska de veta vem jag är. Jag brakar in i huset och tar min Mowgli med. Det var bom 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 blues blues. De tog killen ifrån mig, men jag ska ta han tillbaks. Och någon hindrar mig, då alltså, boom alltså, va? Då ska jag bara liksom swisha till wham, boom, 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 wham, boom, swish. När ryktet gick i djungeln att Baloo var deppig och på dåligt humör igen, började jag oroa mig. Så kung Louis, apornas härskare, och jag, vi skyndade till Baloos håla. Ja, du bubblar och sålar och gurglar och snackar, Bagheera. Gör inte saken bättre. Jag har bestämt mig. Men snälla, du hör på mig nu. Du ska höra på mig alltså, Baggy. Om inte jag får träffa Mowgli snart kommer jag kanske att trycka upp vartenda träd och buske i hela den här djungeln alltså. Lugna dig, gosse. Ta en banan. Det är bra för nerverna.
Nej, tack. Nej, tack, Lou. Jag har ingen aptit. Jag kan inte slacka ens. Åh, du. Jag saknar den här grabben. Alltså, något dödsmycket. Malou, du måste rycka upp dig. Hör på. Du, jag har aldrig haft någon brorsa. Och jag har aldrig haft någon syrra. Jag har inte ens haft någon riktig polare. Förrän jag träffar Mowgli. Jag vill ha tillbaka den där killen. Så du tänker bara gå till de där människorna och ta människovalpen? Ja, det kan du sätta din sista potatis på alltså. Men det kan du inte göra, Baloo. Bagheera har rätt, Baloo. Jag har en idé. Ingen har bett att få höra vad du tycker. Baloo, nu måste du lugna ner dig. Varför går du inte i det och sover några månader? Du, när en snubbe har så stora problem som jag, hur ska han då kunna slagga? Ja, Baloo, om du inte kan sova, kan du väl låta ormen hypnotisera dig till söms? Du, Louie, alltså, varenda en alltså, som den här hypnotiserar heter det ju. Ja, alltså varenda en som den där gör sådär med, va? Ja. De checkar han ju upp ju. Jag vill inte sluta mitt liv som lunchkäk åt den där spattiga ormen med de där läskiga ögonen. Men du, Baloo, kan du inte sjunga dig själv till söms? lägg av. Det skulle se ganska dödsbadigt ut alltså, om jag sjöng en vaggvisa för mig själv. Jag är en vuxen björn. Ingen sån där alltså, teddybjörn. Va? Jag är väl ingen goof heller? Vad är en goof? Det är en apa som proppar i sig en massa bananer. Då är jag en lycklig goof. Bagheera, det är ditt fel alltihopa. Mitt fel? Just det. Alltså, jag ville inte att Mowgli skulle föras tillbaka till människobyn. Det var du som övertalade mig. Antingen tänker du ut någonting nu på stubben. Eller också säger jag mig iväg, alltså på stubben till människobyn, och använder mina muskler. Så här alltså. Boom! Han knäckte stammen i två delar. Rubbat. Baloo, dina muskler kommer inte att vara till någon hjälp i människobyn. Nej, de där människorna har pistoler. Bang, bang, bang. Så varför sover du inte? Och håller utanför en massa bråk. Du, jag måste ha musik om jag ska sussa. Ja, men kan du inte hitta på en sång då? Va? Du menar bara plocka fram en låt ur Skansen på direkten? Ja. Lägg av, va? Jag menar, det måste man ju ha hjärna till det, alltså, Buggy. Ja, men gör det bästa av det lilla du har. Ja, ni två får tänka ut någonting utan min sakkunskap. Jag måste tillbaka till min tron och knega som en kungetslag. Ja, vi ses. Tjena, kung Louie. Du, halka inte på några bananskal. Och du, glöm inte bort att skala bananerna. Baloo, varför lägger du dig inte ner och kopplar av? Du kanske kommer på en låt. Men var inte så tramsig. Okej, Baggy. Coola ner. Du, akta så inte morrhåren blir svedda om du kokar så där av ilska. De här gamla jättesköna ormbunkarna i schyssta prylar och sussa in på alltså. Dang.
Du, Baggepysen. Du, jag hör något som alltså börjar likna som en låt inne i skan på mig alltså. Va? Och du, det svänger alltså, det svänger som med en riktig skön feeling, Baggy. Det kanske är en låt. Jag hör alltså. Och du, det här kommer så hela världen få höra på. Jag hör ljud ifrån saxofoner och brass och tromboner som spelar jazz. Ja, det känns som om det var djungelfeber i min kropp. Vilken låt, vilka sköna toner jag hör. Flera tusen sjunger i kör. Eller också har jag fått djungelfeber i min kropp. Allting svänger och är ball. Det är toppen i alla fall. När det susar gång på gång börjar djungelns egen sång. Och gorillan fattar sin trumpet. One, a two, och blåser till. När han blåser sitt höga C, då kan inte ens djuren i djungeln vara still. När elefanten tar upp en ton låter det som en stor kanon. Alla tycker att det är toppen. Börjar sen att röra kroppen. Det är skönt. Man hör rytmen slå, men ändå kan jag ej förstå vad de är. Jag kan inga se. Har jag djungelfeber i min kropp. Snarkningarna kommer att skaka kokosnötterna från träden. Det är bäst jag ger mig iväg. Du. Världens sus. Och du, vad jag har slaggat. Och du, jag måste ha slaggat i 3 månader minst. Hej, Baggy! Vad gör du här? Gör här? Jag har inte gått än. Så du menar att du har suttit barnvakt? Barnvakt? Jag menar, björnvakt i 3 hela månader. Ballo, du har bara sovit i 3 sekunder. Åh, du, vad tiden... Alltså, tiden flyger iväg, du. Va? Och du, sa du 3 sekunder? Ja. Du skämta. 3 sekunder? Jag har aldrig varit mer allvarlig eller besviken. Och du, Baggy, det var din idé, det där med vaggvisan. Va? Och det var inte världens helballaste pryl just, va? Du, Baggy, nu är jag som gör som jag vill. Vad menar du? Som du vill? Ja, jag tänker lufsa till Människöby och hämta Mowgli. Du menar kidnappa honom? Det var fult tänkt, Baggy. Jag tänker bara låna han, va? Jag menar, en kille kan ju låna något som är hans eget, va? Nej.
Det kan du inte. Det tillåter jag inte. Bagge, du... Jag varnar dig, Bagge. Hindra mig inte, för då kommer jag att gå rakt igenom dig alltså. Lugna dig nu, Baloo. Hör här. Jag är din vän. Låt mig gå till människobyn och hämta tillbaka Mowgli hit till djungeln. Okej, okay. Du får en chans till, Bagge. Men du får inte gofa den här gången. För då hämtar jag Mowgli själv. Ensam alltså. Jag visste att jag skulle behöva hjälp. Så jag skyndade till den gamla tempelruinen där kung Louie bodde. Och när jag kom närmare kunde jag höra honom. Ha ha ha! Ho ho ho! Ha ha ha! Hi hi hi! Jack jack jack! Vill du se en riktig lustig kurre? Ta en titt på den! Ha ha ha! Han får första pris som lustig kurre i församlingen. Jack jack! De ljuger och de lurar så. De slår varann till mos. Vänta bara om det kommer någon och slår mot min nos. Ha, ha, ha. Vill se en riktig lustig samling. Titta på dem där. Ha, ha, ha. Det är allt en riktig härlig blandning. Bara till besvär. Jack, jack. Och uppfy katten, de är dumma. Verkar nästan lite skumma. Vill du se en riktig lustig samling. Nessie Baggy slår en ner i någon av mina tronstolar. Jag höll just på att blåsa bort spindelväven från min lur, alltså trumpeten, vet. Här, ta en banan. Nej tack, Louie. Jag behöver din hjälp. Jag vill att du ska gå med mig till människobyn och hämta Mowgli. Jag skulle inte göra att om du så gav mig en hel godsvagn med bananer. Nej men sluta upp och tala med munnen full av bananer. Hör på nu, är du snäll. Du ska höra på. Allt ifrån ni två hippies kom hit stojande och stampande och förstörde den bästa jam session den här djungeln hört, har inte jag varit värd så mycket som en rutten banan. Smyg. All right. Så du vill inte gå med mig till människobyn? Är det ditt sista ord? Rätt fattat. Räkna inte med mig. Ja, förresten, det är kanske lika bra, Louie. Det är farligt där. De har eld. Och... Eld? Vänta! Kissekatt, har du fått fnatt? Stick inte! Men du vill ju inte följa med. Hör på. Om jag får tag i lite eld alltså, då blir jag kung Louie den store. Då är du intresserad. Då vill du gå med mig. Baggy, nu är du för svår. Vi går. Sent den kvällen när alla låg och sov kom kung Louie och jag fram till människobyn. Medan jag höll vakt klättrade kung Louie över det höga bamburörstaketet kring byn. Han fann snart hyddan där Mowgli ensam låg och sov. Det enda ljuset i hyddan kom från de glödande resterna av en liten eld. Människovalp, vakna. Va? Vem är det? Det är jag, kusin Louie. Det är något jag vill du ska veta om Baloo. Har det hänt något? Nej. Han är okej. Men han är olycklig utan dig. Stackars gamla Baloo. Gosse, han kan inte sova. Han vill inte äta och hans humör. Oj. Det bästa jag går och hälsa på honom är samma. Du är på rätt väg, människovalp. Men först måste du tala om för mig hemligheten med hur man gör upp eld. Eld? Men kung Louie, du förstår inte på sånt. Hör på, gosse. Det enda jag ber dig om är ett litet gratisprov. Du menar att du vill ha ett av de där glödande kolan? Ja. Men kung Louie, du kan inte handskas med elden. Ja, jag är kung. Och en kung fixar rubbet. Du kommer att ångra dig.
Flytta på dig, kusin, så jag kan ta några kol. Åh, tjusigt. Se hur det glöder. Aj, aj! Hallå, är det någon där? Kom, vi sticker, människovalp. Skynda dig! Bagheera, var är du? Shh, här borta. Hej, Bagheera. Hej, mansvalp. Det var länge sedan jag såg dig. Är Baloo all right, Bagheera? Jag ska förklara för dig på vägen tillbaka till hans håla. Vi tar stigen förbi vattenfallet. Jag måste svalka händerna. Så, du fick tag på elden till slut. Ja, tog den, så släppte jag den. Jag har fått nog av eld. De kan behålla den. De där människorna. Det är bara dumbomar som leker med elden, kung Louie. Låt oss komma iväg. Vi får inte låta Baloo vänta för länge. Åh, vad jag längtar efter att få träffa honom. Snart anlände Mowgli, kung Louie och jag till Baloos håla. Och vilken lycklig återförening det blev. Mowgli! Baloo! Mowgli. Och du fattar inte vad jag har saknat dig, min lilla grann. Kom, får jag se hur du ser ut. Jag har saknat dig också, pappa Baloo. Har du saknat mig? Åh, vad underbart du får höra. Vet du vad? Du har vuxit, grabbe. Har inte du Bagheera? Någon fot, skulle jag tro. Fot? Vad menar du med någon fot? Han har ju bara två fötter precis som förut. Hörru, vad schysst var Mowgli, två fötter. Baloo, du skulle se hur det ser ut där Mowgli bor. Stört löjligt. Mowgli, hur trivs du i människobyn? Bra, jag skulle hellre vilja bo här i djungeln. Hos dig. Tänk så kul vi hade ihop. Och du Mowgli, vi hade ju helt kulast i hela världen. Mansvalp, och alla djurens vägnar här i djungeln, framför jag våra lyckönskningar till den glada återföreningen. Baggy, inte för jag vet vad allt det där snobbiga tugget betyder, men det låter ju schysst. Mowgli, jag kan inte heller alltså fixa sånt där tugg som Baggy, alltså det vet jag inte min start, men du. Jag vill bara säga det en sak, Mowgli. Och du, och mitt hjärta. Och det bankar som en gammal hittrumma av lycka när jag ser det. Och du vet vad jag menar, grabbe. Det är så balle. Att du är här igen, det är balle. Att ses min vän. Vilken dag! Som jag har gått på spänn sen du försvann för länge sen. Jag fattar knappast att du kom till rätta. Och du, sätt dig här och börja sen berätta. Det är så ball att ha dig här igen. Åh, vad vore livet utan dig. Jag minns så väl hur du sa: hallå, hallå, här är jag. Det är ball, du är här. Det är så ball att ha dig här igen. Nu blir det bra varenda dag. Yeah! Det blev så tomt en gång för länge sedan. Den gång du stack iväg, min vän. Jag fattar knappast att du kom till rätta. Du, sätt dig här och börja sen berätta. Det är så ball, att du är här igen. Vad vore livet utan dig? Jag minns så väl hur du sa: hallå, hallå, här är jag. Det är ball, du är här. Det är jätteball, du är här. Tullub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  pysen min, det är precis så som vi alla känner det, förstår du? Du, torka bort den där tåren. Om du torkar bort den på din kind. Ja, det här är ingen tår.
Ja, det är så här, förstår du. Du vet att när jag tar Mowgli, när jag tar en hög ton så får jag tårar i jackorna, i ögonen alltså. Du vet, jag blir så lycklig att jag börjar grina. Ja, just det. När jag tar en hög ton får jag hicka. Louis, du, kom så går vi. Jag är säker på att Mowgli och Baloo har en massa att prata om. Okej, kusin katt. För fulla bandage till min bananplantage. Louis, för sista gången. Jag är en panter. Och pantrar äter inte bananer. Ja, men då kan du skala åt mig. Kom nu, Bagheera. Vi ses, Baloo. Okej, tack då. Tack då. Tack för att du tog hit, Mowgli. Mowgli. Hur är det att bo hos de där tvåbenta människorna? Ja, sådär. Jag försöker lära mig en massa nya saker. Va? Vad då för något? När man äter ett äpple till exempel, då måste man se upp för äppelmaskar. Oj, alltså vad får jag spade? Du, när jag käkar äpple, då får maskarna se upp själva. Om äpplet faller till marken blir det fullt av bakterier och då måste man tvätta det innan man äter det. Ja, det är rätt. Det är rätt, Mowgli. Innan jag käkar någon frukt så slickar jag alltid bort bakterierna. Baloo, jag måste tillbaka till människobyn. Det är snart natt. Men du har ju just kommit, pysen. Jag har ingen lust, pappa Baloo, men... Du! Vänta! Du stannar hela världen, Mowgli! Vänta! Jag kom på något. En grov i toppen grej till Max. Vadå? Hör på, du. Jag följer med dig tillbaks. Det är det gärnaste jag gör. Jag skulle så gärna vilja se hur det ser ut där du bor. Men Baloo, du är ju björn. Du vet ju hur människor är mot vilda djur. De där människorna, de skrämmer inte mig, sir. De behöver ju inte ens veta att jag är med. Ja, du, jag är förresten alltså mycket smartare än de där, sir. Och du, förresten, så hinner det ju bli mörkt innan vi kommer fram till människobyn. Som du vill då, men vi måste vara försiktiga. Lita på mig. Nu, Mowgli, vi blåser iväg. Vi dunstar. Full fart, kompis! Om jag hade vetat att Baloo var på väg till människobyn med Mowgli hade jag hejdat den token. Men han lufsade bara rakt på och innan han visste ordet av hamnade den viktiga petten i en fälla. Männen i byn stängde in honom i en kraftig bur gjord av bamburör. Mowgli blev så olycklig att han kom springande till mig för att få hjälp. Bagheera! Bagheera! Vi måste rädda Baloo! Såja, mansvalp. Lugna dig. Men barnen i byn sticker in pinnar genom gallret och petar på Baloo. Och de skrattar i narr av honom. Stackars Baloo. Om vi ändå kunde göra någonting. Vi måste göra något, Bagheera. Jag hörde de äldre i byn säga något om att de skulle sälja honom till en djurpark. Till en djurpark? Ja, och då kommer han att få sitta i en bur i hela sitt liv. Det får aldrig hända. Kung Louis kan hjälpa oss. Hoppa upp på min rygg. Vi har inte en sekund att förlora. Jag visste att vi skulle hitta kung Louis i någon banandunge. Och mycket riktigt, där satt han och proppade i sig massor av sina favoritfrukter. Tjenare, Bagheera. Tjenare, mansvalp. Louis, någonting förfärligt har hänt. Se upp, din katta. Du mosar ju nästan sönder mina bästa bananer. Kung Louis, snälla, du hör på oss nu. Få höra. Vad är det stora problemet? Vad är det som hänt, snubbar? Vi har tillfångatagit Baloo. Vill du hjälpa oss att befria honom? Du sa att här har du King Louis, snubben som fixat. Bra. Allt du behöver göra är att klättra upp på bamburörsburen, haka av dörrklinkan och släppa ut Baloo. Sa du klättra? Ja, det är en väldigt hög bur.
Och klinkan sitter högst upp. Åse, jag kan inte klättra. Men du är en apa och alla apor kan klättra. Finns det som apor? Ja, grabbar, jag vet. Men inte när de är så fullproppade med bananer som jag är nu. Jag är så mätt att jag inte ens orkar lyfta tassen över huvudet. Du vill därmed ha sagt att du inte vill gå med oss. Ledsen kusin, nästa gång kanske. Men kontakta mig efter banansäsongen. Nästa gång? Det kanske inte blir någon nästa gång för Baloo. Men vad ska vi göra, Bagheera? Ja, vi får väl göra vårt bästa utan den där bananapan. Vem kallar mig för apa? Jag är babian. Det är ju samma sak. Kom, Mowgli. Vi måste till människobyn före gryningen. För att förvirra vakterna. Och när de jagar mig skyndar ut till Baloos bur. Var försiktig, Bagheera. Du har pistoler. Det är en svart natt och jag är en svart panter. Jag hoppas jag utgör en dålig måltavla. Var beredd nu, mansvalp. Jag sparkar omkull den här järngrytan. Vad var det? Det är en panter. Baloo, det är jag. Mowgli. Åh, mansvalpen. Åh, du grabben, vad jag är i stort lycklig att se det. Baloo, du måste ut ur buren. Kvickt. Åh, jag vet. Men du... Mina möjligheter alltså att ta mig ut genom den här bambuhyddan. De är lika stora som för en grishoppa stå hål på en kokosnöt. Men du är stark, Baloo. Försök. Åh, stark. Du, jag har försökt, Pysen. Jag har använt muskler jag inte visste jag hade. Titta här. Ja. Jo. Åh, oj, ja. Va? Spana in. Du ser dörren inte vika en tum, alltså. Va? Du Mowgli, det blir djurparken för gamla Baloo. Inte om jag kan hjälpa dig. Vad gör du med den brinnande stickan? Det är eld, Baloo. Lägg av Mowgli. Innan du futtar eld på buren. Kom ihåg att jag sitter in. Ingen fara. Jag ska bara bränna av kokosrepen om dörrklinkan. Det gick. Skynda dig, Baloo. Puffa på dörren. Och du, Pysen, jag visste att de inte skulle kunna hålla mig inbjuda som en gammal spattig papegoja, alltså. Gamla Polan Baloo är för smart för människorna. Vakterna kommer snart tillbaka. Jag kan knappt vänta på att de ska dyka upp när som helst, de där fårskallarna. Du, vad sägs om att krossa några tak? Kolla här, baby. Det råkar vara min favorite sport, alltså, baby. Du, sätt dig ner och spana in showen. Nej, Baloo. Du måste tillbaka till djungeln. Men samma. Ja, det har vi rätt. Vi blåser. Tjenare, Baggypolan. Du missar hela den festliga showen. Showen? Att nästan bli skjuten är då ingen show precis. De laddar inte pistolerna med geléhallon om du tror det. Titta, här kommer kung Louie.
Jabbidibu, babbidu, tjena grabbar. Så rymningen gick med brakande framgång. Brakande? Brakande var ordet. Hörde du Mugle? Brakande, säger jag. Du skulle ha sett hur jag knäckte den där bamburören. Som om det var spaghetti alltså. Prask! Ja, tack gode Gud att vi alla är räddade. Du kan vara lycklig, Baloo. Och du, det tänker jag fortsätta med. Jag har fått nog av civilisationen. Civilisationen heter det. Jag har fått nog av det där du vet. Ja. Den är ju farlig. Jättefarlig. Jag har själv blivit bränd. Jag går aldrig tillbaka. Den här gamla djungeln, den är alltså helt ballmaxtoppen grovig för mig alltså. Mowgli, du, vi är tillbaka igen. Och nu när vi är tillsammans ska vi aldrig skiljas mer. Jag är jätteglad, Baloo. Ett ögonblick. Mowgli ska tillbaka dit där han är hemma, till människobyn. Och du, Bagheera, du fick som du ville sist. Och vad hände, va? Bara en massa trubbel. Bagheera, jag vill inte tillbaka. Jag vill stanna hos Baloo. Ja, just det. Du hörde, va? Min grabb får som han vill. Men djungeln är ingen anständig plats för honom. Vadå då? Kan vi vara anständig? Snälla Baloo, får jag säga en sak nu? Okej, låt det gå fort bara, Baggy. Baloo, ser du, Mowgli är för ung för att avgöra saken själv. Ja, det håller jag med om. Okej. Men du, då avgör jag saken. Baloo säger så här. Han ska stanna. Men hela hans liv, hela hans framtid är beroende av människorna i byn. Hela hans framtid. Åh du, vilka ord han tar i mun, vilket tugg. Vad då för framtid? Där måste han ha skor på sig. Va? Dojor på fötterna. Han måste lära sig käka med kniv och gaffel. Va? Och han måste kanhända träffa tjejer. Va? Och förmodligen, du, kanske han måste klippa håret. Ja, och gå i skolan och skaffa sig utbildning. Ja, men du, vem behöver honom, va? Han ska vara med mig. Jag är ledsen, Mowgli, men så är det. Du måste återvända. Du menar att jag aldrig ska få träffa Baloo igen? Det är klart att du får. Så ofta du vill. Och du Bagheera, för att vara en fullkomligt fyrkantig typ så snackar du i cirklar, du. Du har ju sagt du ska hat. Låt mig få tala till punkt nu, Baloo. Jag vet en hemlig bambudunge. Ditt människorna aldrig går. Mm. Ett ställe där du och Mowgli kan vara tillsammans för dig själva, precis som förr. När då? Vad sägs om varje torsdag? Ja. Och två gånger på söndagarna. Ja, varför inte? Kommer alla de andra djuren i djungeln också att vara där? Och det kan du sätta din hel ballaste potatis på, Mowgli. Det blir tidernas hålligång. Vilket djungelpatar. Bara schyssta prylar, eller hur, kung Louie? Jum, jag håller med bananer. Vad kul. Vilka bussiga vänner ni är. Bäst att se till att du kommer iväg till byn, Mowgli. Okej, Bagheera. Vi ses allihop på torsdag. Hej då, min grabb. Du ska veta att du har gjort gamla polan Baloo till en ny björn. Och du, det känns så skönt att ha träffat dig, du. På återseende, pysen. Du, vet du vad, Bagheera? Den där grabben är alltså stört skärpt. Jag håller med dig. För en gångs skull. Åh, min käre panterherre. Vad annars? Han brås på mig alltså. Baggy, du, jag är så stört glad
att jag måste sjunga av glädje. Hus på snubben! Sätt igång då, du får hjälp av kung Louis. Var nöjd med allt som livet ger och allt som du omkring dig ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad, en björntjänst gör ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Lugnet var nu återställt i djungeln. Men som i vilken annan djungel som helst kan vad som helst hända när som helst. Eller som Baloo säger, ös på snubbar! Ibland undrar jag varför jag låter mig bli indragen i Baloos problem. Men så här är det. Jag kan inte rå för det. För han är en sån jättebussig björn.